då fick jag framträda som TV2-signatur för första gången också. Det är inte så dumt inte. Jag tänkte säga god eftermiddag så mycket och välkomna till TV2-sändningarna på 1988 års faktiskt första och enda 13-dagsafton. Det kommer att, det är en hel del att hälsa er välkomna till, bland annat Lucky Luke och Daltonbröderna och mängder med musik också. Både 1600-tals och 1900-tals, det blir madrigaler av Monteverdi och Heinrich Schütz, och direkt på det så kommer det att bli skönsvängande storbandsjazz med Sandvik Big Band. Men vi ska inleda 13-dagsafton med lite ryseri, reprisryseri i och för sig, men i alla fall, här är andra delen av Örebro TVs Stränterserie om den unge journalisten Gerhard Andersson och de mystiska händelser som han blir indragen i, som man ropar.